god morgon alla fina. Jag har inte pratat med er nu här på morgonen, men ni har sett lite av min morgonrutin idag. Nu är klockan 08:57 och jag ska till frisören klockan 12:30. Men innan det ska jag hinna spela in 2 samarbeten. Och grejen i ett av samarbetena är att jag måste duscha håret och fixa håret. Så att, ja, men jag, som sagt, jag måste göra det, så att det är bara till att göra det helt enkelt. Men nu ska jag bara filma in lite så här små klipp och sånt där på samarbetet. Och ja, sen så ska jag hoppa in i duschen. Sen ska jag spela in sakerna. Och ja, ni får vara med lite helt enkelt. Idag kommer jag även visa mycket bebissaker och så vidare när jag kommer hem. Ni kommer få se mycket av det vi har om jag hinner. Idag så ska jag försöka tvätta bebiskläder också. Jag vet inte om jag hinner. Vi får se. Och om jag har orken till det. Så nu spelar jag in samarbete och så kör vi. Jag har nu spelat in ett samarbete och har ett kvar. Ni såg ju lite där av inspelningen, typ en sekund. Men det är ju inget samarbete till YouTube utan till TikTok. Så ja, nu så ska jag bara ha på den här masken, förbereda lite inför nästa samarbete. Smörja in kroppen och sånt för att jag blir så himla torr nu under graviditeten om jag inte smörjer in mig. Så att, det ska jag göra nu. Klockan är nu 9:49. Så klockan typ 11:50 måste jag gå ut med ballerina för att sen måste jag ta en taxi till salongen. Så att det ska vi hinna fixa och även äta lite lunch innan. Så att lite stress med människorna på. Jag har nu sminkat färdigt mig och klockan är nu 10:55. Jag behöver åka typ vid klockan 12, så att innan det så ska jag försöka nu hinna käka en banan för att jag är så jävla hungrig. Bananerna sitter här. Jag är såhär, inte så noga med sånt. Så kan jag också äta. Ska vi se hur dina bananer ser ut. Kolla, hur fin som helst. Det enda man gör är skär bort det där. Alltså det gör ju så mycket här. Ballerina! Ballerina kan käka. Ja, så att i alla fall, jag ska käka banan och äpple och sånt nu. Sen så ska jag spela in mitt samarbete som ligger där och väntar. Jag ska nu medan jag käkar banan och äpple där så ska jag bara kolla igenom lite hur jag ska filma det här samarbetet bäst. Och få lite inspiration. Så det är vad jag ska göra nu. Det känns som att jag bara filmar när jag har gjort färdigt allting. Men samarbetet är i alla fall färdigt. Jag har bokat en taxi nu som kommer och hämtar mig om 4 minuter. Men grejen är att jag kommer att bli lite sen till salongen. Just på grund av att jag måste handla någonting och käka. Jag kan inte sitta i så många timmar och fixa mitt hår utan av att ha typ någonting att äta. Jag ska i alla fall nu gå ner till taxibilen. Och så ska vi fixa mitt hår. Det får se ut så här. Och jag är inte svinnöjd med min outfit. Men det får lite vara som det är. För ja, man är ju pregnant. Och då blir allting bara inte snyggt på en. Jo, det blir fint. Men det är bara att jag är så ovan. Egentligen ingenting som är dåligt med den outfiten. Men nu ska jag säga det till Kalle. För att nu kommer en taxi om 2 minuter. Så att jag ska springa ner till taxin. Och så går vi och handlar någonting. Och sen så ska vi gå till salongen. I'm standing outside, waiting for you. You were always taking time, baby, playing.
Jag har nu kommit hem och ska ta bort mitt smink. Jag ska bara hämta en hår. Jag ska i alla fall ta bort mitt smink nu, för jag orkar faktiskt inte ha på mig det mer. Och det blir alltid lite kaos när man har varit hos frisören. Efter det ska jag faktiskt gå och vila lite stund. Den här vloggen kanske fortsätter i en 2-dagars vlogg. För att jag ska visa er en massa saker också. Men jag vet inte om jag orkar göra det idag. Så då får det i så fall bli en 2-dagars vlogg. Åh, gud vad lite efter att jag tar bort sminket. Gud vad skönt. Det är nu jag kommer på att jag är med och spelar in. God morgon från er som har vaknat från döden. Alltså jag har sovit i 3 timmar. Klockan är nu 18.30. För jävligt ska jag säga. Eller alltså det är så jävla skönt att jag kan sova så. För att jag tycker verkligen om att sova. Jag tänkte att jag måste fixa till mitt hår. Alltså jag får panik över att det är så platt nu. För att ingenting av mitt hår binder ihop nu. Och det kommer vara lite svårare att binda ihop nu tills jag har tvättat det. Men jag tänker att jag kan försöka göra någonting åt det. Så att jag ska locka det lite tänkte jag. Så att nu tar jag lite värmeskydd. Som sagt, alltså grejen är det här med håret. Jag tänkte egentligen inte ens ha så här långt. Men grejen är att så här, om jag ångar mig sen och känner så här, gud, nej jag gillar det verkligen längden. Då kan jag liksom inte, och om jag klipper för mycket, då kan jag liksom inte gå tillbaka till att skaffa längre hår. För att alltså, man kan inte skaffa nya extensions så ofta. Det är därför det är extremt långt nu. För att jag liksom ska känna av typ om jag tycker om det eller om jag inte tycker om det. Nu ska jag i alla fall jag locka håret. Efter det så tänkte jag, ja, nu väntar vi på maten. Men efter det tänkte jag om jag ska börja visa er lite bebissaker som vi har. Hur kommer maten då? Om 16 minuter står det. Nu har vi precis fått vår mat. Tack. Så här blev håret förresten. Nu är det ju extrema lockar i håret. Men det blir alltid så i början. Innan det har lagt sig lite. Nu känns det lite bättre med längden. Jag försöker göra allting jag kan för att lära mig den här längden. Nu ska vi äta. Jag ska bara gå och kissa som jag gör 70 gånger per dag. Och sen ja, ska vi göra någonting annat. Alltså jag menar visa barnsaker. Nu har jag ju lovat er i princip hela dagen att jag ska visa bebissaker. Och fokus är ju för jävligt som vanligt. Så jag tänker att jag ska göra det. Och i den här videon så vill jag också säga att det här blir ju lite reklam för, nu ska vi se, babyproffset Barkarby. För att mycket av dessa sakerna som vi har vi ju fått därifrån. Och det har ni ju sett video på. Men jag måste även lägga in det som reklam eftersom vi har fått så mycket saker därifrån. Dock är det ju olika märken. Men vi har fått saker därifrån helt enkelt. Det som jag ska visa nu har vi köpt själva. Så att det här är liksom ingenting. Något samarbete eller någonting. Ska du sitta där eller vill du komma här? Ja, ballerina är med här också. För det är så himla mamma nu när mamma är gravid. Mm. Men i alla fall. Jag tänker att vi kan börja lite. Jag kommer liksom inte dra allting jätte liksom så. Men jag vet att det är så många som vill se vad vi har för något. Men vi kan börja med det här som jag faktiskt inte tänker packa upp. Vi ska ju nämligen flytta till ett hus. Jag kommer inte packa upp det här för att, ja, förrän vi liksom bor i huset. Vi ska börja inreda hans rum. Jag har ju faktiskt gått ut med det på Instagram att vår lilla sons namn är Frans. Så att, ja, han kommer heta Frans helt enkelt. Ja, det är inte mer än så. Men att han kommer heta Frans och nu vet ni det. Men här är ett aktiveringsbord som jag inte kommer packa upp helt enkelt. Sen så här har vi en massa saker. Jag tänker att jag bara visar lite snabbt. En sak som jag beställt som man kan se på min TikTok är den här nallemattan som är typ som en lekmatta som han ska ha i sitt rum, eller om vi lägger ut den liksom i rummet helt enkelt, i typ vardagsrummet eller vad som när han ska vara nära. Sen så här är ju lite leksaker, men detta är ju till han är äldre och till hans rum, så att vi har lite att jobba med. Och det här är sådana här lekbåtar som han ska ha när han badar. Till ett sånt här verktygssätt med massa verktyg. De är så här plastade här inuti. Sen så har vi även med sådana här såna små saker liksom. Som kan vara roliga att ha. Jag gillar ju liksom så här lite naturella färger. Vi har även badhandskar. Sådana här så att man kan
alltså ta på honom så här på kroppen när han ska bada sen. Och jag beställde även en tydligen i vit. Men den här är från Baby Shop och den här är från H&M. Och mattan är också från H&M. Sen så här har vi såna här tärningar, typ, eller tärningar, när vi heter klossar. Det är såna här bokstäver och lite siffror och sånt där. Så att det har vi också. Vi har även en sån här mammut som jag tyckte var så himla fin. Jag kan länka till Baby Shops hemsida nere i beskrivningen. Det kommer vara adlinks. Så att ja, det kostar er ingenting att klicka på dem. Det är att jag får typ något öre på de länkarna. Den här är ju så gullig. En liten mammut. Ballerina undrar så vad fan det här är. Vad är det? Ja, som han liksom kan då dra i. Helt enkelt. Ja, alltså här är jättemycket blommade sår här i. Vi har en sån här som man ska trycka ner, hammare och lite sånt där. Så, det var lite av bebissakerna vi har just när det gäller leksaker. Det är lite mer, men som sagt, vi kommer inte packa upp allting nu förrän vi flyttar. Så ja, jag får ju lite panik av att typ alla saker bara står så här, men vi har liksom inget annat val. En sak som ska med till förlossningen är den här eller det här babynästet. Det kommer från Nayel. Många säger ju att så här, men babynäst behövs inte och så vidare och så vidare. Nu vet ju jag inte hur länge vi kommer vara på förlossningen, så att jag känner att jag vill ha med mig den här. Jag vill ha honom här i om han ska ligga bredvid eller och så vidare. Så jag får panik på mitt hår för det är så, lockarna är så extrema nu. Men i alla fall, den här är från Nayel. Tycker att den är jättefin beige. Så den kommer faktiskt hänga med. Sen har ni ju sett den här delen. Det här är ju Frans lilla garderob just nu. Och även förvaring. Här i kommer jag nu börja plocka ut alla kläder och sånt. För det ska börja tvättas. Och ni ser, alltså vi har så mycket kläder nu. I så mycket olika storlekar så vi får inte ens upp lådan. Men här är massa saker, massa kläder som vi ska ha. Sen i denna lådan, den här jackan tycker jag är så himla fin. Den här beställer jag faktiskt på Vinted. Så här ser den ut, den här är storlek 62 så det här blir lite senare. Men jag tyckte den var så himla fin och så bra kvalitet. Och den ser verkligen helt ny ut. Sen så här i då, här är också en liten kaoslåda på grund av samarbeten och så vidare. Så att här är plastbar, men här är ju så här tillbehör och sånt som han ska då ha sen. Täcke, här regnskydd, vagn, sån här skydd till ja men, nät helt enkelt för massa sånt. Och sen så här har vi lite tallrikar. Ja, ni förstår här hur mycket sånt som helst. Här har vi lite mer kläder och lite sån här vällingsgrejer. Här är blöjor, här är förlossningsbinder. Och men här är sån här alltid bra att ha saker som borste och sånt där som är bra att ha. Och sen här i har vi ännu mer kläder. Här är även vår sängmobil som vi ska ha. Jag tycker den är så himla fin. Det är ett företag eller en tjej som har gjort det. Men sen är det giraffer på. Jag tycker att det är så fint. Ännu mer kläder och kläder och kläder. Sen så ska vi se. Sen så har vi lite nallar och sånt här snuttefilter. Vi har lite mer kläder. Ja, som sagt, jag har ju bara kastat in det här för att det får inte plats. Så att här är allt möjligt. Jag tänker att jag kan ta upp det här för det här ska ändå tvättas. Här är liksom allt möjligt man kan tänka sig. Och sen här så har vi ännu mer förlossningsbindor. Här är mer nallar, bärselar och så vidare och så vidare. Det är så mycket kläder och sånt där. Som sagt, det är ju vår första lilla bebis. Så att mycket kläder och sånt blir det ju. Sen så kan vi gå över till badrummet. Jag vill också visa er det här med vagnen. Jag kan faktiskt visa er det nu. Här är vår ena vagn. Vi har ju då två stycken vagnar som vi använder oss av. Och om ni vill... Oh, excuse the mess här bak. Det ska ner och slängas. Men vi har ju då två vagnar. Om ni ser den ena vagnen så finns den på min Instagram. Det är ett samarbete med Bugaboo. Det är det inte här på YouTube. Så att ja. Men om ni vill se vad vi har för vagn till Bugaboo-vagn så är det, finns det på min Instagram. Men det är en Fox 5 helt enkelt. Men ni kan se mer när jag typ så här monterar ihop den och sånt där.
om ni vill se. Sen så har vi den här vagnen som jag är dödskär i. Det här är en Cybex-vagn. Jag tycker att den är så jäkla, jäkla fin så att jag typ dör. Den står bara här, har inte använts någonting. Där är även skötväskan som vi ska ha. Den är packad, jag kommer visa er. Det är en separat video. Här har vi också sån här som är så sjukt jäkla gullig att jag typ dör. Så att ja. Och sen då så har vi lite saker här som ska med till förlossningen, inte den här, men lite nalla och så som, vi ska ha med en nalle, men ja. Sen så här är ju själva den vi har. Jag tycker att den är jättefin. De finns även i olika färger då, om man vill ha liksom, det här är en annan färg, den här är en annan färg. Jag kände att jag ville ha den i helsvart, oj, just på grund av att såhär, ja men jag tycker att det är snyggt. Den här vagnen fick vi faktiskt i ett pressutskick ifrån Cybex. Jag tycker att den här vagnen är så jäkla snygg och jag älskar den. Och vi fick även babyskydd och babyskyddsdelen som ska sitta i bilen så vi kan spänna fast honom. Vi fick sitt del och allting sånt står ute på balkongen. Vi fick lite tillbehör som så här mugghållare och så vidare. Så att, alltså jag är så tacksam. Tack så jättemycket Cybex för att ni ville skicka den här. Det är alltså ett pressutskick. Så att vi fick den här vagnen och jag får inte betalt. Och jag behöver inte säga det här om jag inte vill. Men jag vill verkligen tacka och slå ett slag för den här vagnen. För att jag tycker att den är sjukt snygg. Passar även Kalle som är väldigt lång. För att man kan justera upp handtaget. Men även ner hur långt ner man vill ha. För mig som är lite kortare helt enkelt. Så att denna tycker jag är sjukt nice. Jag tycker att den är så snygg. Och speciellt såna här detaljer som så här. Men här man kan lägga mobilen här. Ja, nu kommer vi typ ha alltid en väska med oss, skötväska. Men ni fattar vad jag menar om man vill ha den lätt. Och det finns även såna här delar som man kan ta liksom ut. Den här själva delen kommer ju inte sitta på sen. Eftersom att det blir en liten sommarpojke. Så denna kommer ju då lossas. Så att han kommer ligga liksom öppet så här. Och sen här inne i sovrummet har vi ingenting just nu. Vi funderar på, eller vi ska ha en vagn som är en zebrasäng. Jag kan lägga in en bild här på den. För er som inte riktigt vet hur så ut så ska vi ha en sån zebrasäng. Och den är ju så himla bra för att den kan man ju verkligen veckla ut. Så att den blir större tills han blir större helt enkelt. Nu när vi ändå är här i köket så kan jag lika bra visa er babyskyddet. Och det står just nu inplastat. Just på grund av att jag vill inte att den ska bli dammig, skitig. Jag vill att det verkligen ska kännas nytt, nytt, nytt. Så att den står där. Men den här kan man då fästa på Cybex-vagnen. Och sen har vi en stockstol här. Som man kan sitta i när han är precis nyfödd och sådär. Skitbra att ha. Och sen så kan man ju bara ta av den så blir det liksom en matstol istället. Till när han blir äldre och kunna sitta och äta och sånt där. Vi har sjukt mycket ute på balkongen också. Det står bara i massa kartonger så att det är ingenting som är intressant att se. Det är lite stökigt just nu. Vi kan ju börja med skötbädden. Den här är då från Babyproffset. Jag vet inte exakt vart den är ifrån. Här ser vi Karo, tror det står. Gud vad svårt att läsa. Här har vi det här i alla fall. Älskar det så mycket. Och här ligger en filt bara på som ska med till förlossningen. Sen så har vi en liten korg här med lite gott och blandat. Lite blöjor, en body här, nappar. Dessa ska ju kokas nu i och med att det börjar bli närma sig. Och sen här har vi den här från H&M. Här har man då såna här servetter i helt enkelt. Såna wipes. Tycker att den var fin. Sen så här i har vi bara massa blöjor. Här är verkligen bara blöjor. Hela vägen upp, ända upp dit. Sen så här har vi faktiskt inte så mycket mer. Vi har en liten box här med saker. Älskar den här. Jag kan länka eller skriva in hennes Instagram som gör ju de här necessarna Design by Donna. I denna just nu ligger bara så här lite gott och blandat saker som är bra att ha. Såna här inför att man ska rengöra naveln och sånt med navelsträngen. För i öronen behöver man ju inte topsa. Sen Bepanten. Vi har näsfrida. Vi har lite såna här wet wipes ifrån Libro. Vi har en baby wash ifrån Libro. Sen så har vi pysventil. Sen så har vi en initial
in ett diol salva. Och vi har även en zinksalva. Och som sagt, vi har ju så mycket mer såna här saker. Men här i har jag bara lagt lite så här nödvändiga grejer just nu. Alltså som så här, ja, jag har bara lagt i lite saker för det var så jäkla trångt i lådan där ute. Men så att så här ser det ut just nu helt enkelt. Här inne i badrummet, det finns faktiskt inte så mycket mer. Jag ska ta fram tvättmedel och sköljmedel och sånt där. Vi har, jag tycker det är så himla svårt just med det här med tvättmedel och sköljmedel och allt vad nu än är. Men jag köpte den här som är parfymfri kulörtvätt. Ja, den här köpte jag. Och sen för att det ska bli lite, alltså inte renare, men för att det ska bli mjukt och inte så stramt liksom. Så köpte jag den här och den är också parfymfri, allergivänlig. Så dessa två kommer jag använda mig utav när jag tvättar alla bebiskläderna. Nu tänker jag att jag ska liksom ta fram lite av bebiskläderna så att vi kan börja tvätta helt enkelt och ställa upp den igen. Ja, och jag tänker att jag börjar med att tvätta alla kläder som är storlek så här 56 typ. Och 50 då. Så att jag tänker att vi går ut och fixar med det nu. För nu är ändå ingenting annat att göra. Och just det, nu ska vi se. Jag har ju filtar och sånt. Jag vet inte hur mycket, hur många grader man ska tvätta och sånt här i. Det står 60 grader. Jag måste typ fråga Julia. Hon har bra koll. Hon, ni vet Julia 2001. Följ jättegärna henne. Vilka grader ska jag tvätta bebiskläderna? Hon har ju en liten pojke som heter Melvin. Och han fyller snart 2. Vilket är helt jäkla sjukt. Men jag har frågat henne vilka grader jag ska tvätta bebiskläderna i. För att vissa sådana här är ju 60 grader. Så att ni frågar henne. Men just nu i alla fall så tar vi fram alla saker. Det jobbiga nu är ju att jag har en massa annat tvätt. Fundera på om jag ska slänga in en tvätt nu. Vi lägger in en tvätt nu. Klockan är bara 8. Så att ni får faktiskt tvätta. Men vi börjar med det här. Nu ska vi se. Så sätter vi igång denna. Nu sitter jag mig här och ska ta av lite så här prislappar och sånt på saker som jag inte tagit av på. Och jag kommer att tvätta allting i 30 grader. Och då parfymfritt och allt det här. Nu försöker jag bara dela upp det lite så att jag liksom, ja, får det rätt helt enkelt. Ingenting av det här är ju skitigt. Det handlar ju bara om att, det handlar ju bara om att man måste tvätta det så att alla kemikalier och sånt försvinner helt enkelt. Så att det är vad vi gör. Ja, här är en jävla massa byxor kan jag säga. Herregud. Alltså detta är så jävla gulligt att jag typ dör. Jag har nu lagt in alla tvättgrejer eller alla kläder ni ska få se i badrummet. Men som sagt, här är de här necessärerna som jag älskar mest av hela världen. Grejen är, här tänker jag så länge att jag lägger alla nappar som jag har, eller vi har. De får ligga här inte så länge, för de här ska ju då också kokas helt enkelt. Men nu har jag tagit liksom sängkläder och allting. Gud, jag bubblar halsen. Nu har jag tagit liksom sängkläder och allting sånt också. Och tvättar det. Det enda jag inte har tvättat är den här, för den tycker jag inte om. Så att den här ska jag faktiskt sälja på en gång. Men allting annat är tvättat. Det enda jag också, dessa är ju... hur stor är det? Ska jag tvätta dessa? Vi tvättar dessa också för säkerhets skull. Och så ska vi, jag har 2 stycken par för att de är olika storlekar. För jag tyckte de var så himla fina. Så vi tvättar de här också. Och jag tänker att jag ska göra om lite här i lådorna. Nu på grund av att vi ska få bättre plats. Täcker och sånt tror jag inte man bör tvätta. Men jag kommer lägga det i en av vagnarna tänker jag. Här en kudde. Som sagt, jag tänker att jag bara ska rensa upp lite här. För att det är fan asmycket saker. Här nu. Här har vi storlek 44. Jag vet inte om jag ska tvätta
veta det i och med att, ja men jag vet inte om han kommer vara så liten. Jag lägger det där så länge får vi se. Här är nappflaskor och grejer. Den här boken är så viktig. Här står saker som folk har skrivit på vår genderreveal till lilla Frans. Den här betyder faktiskt jättemycket, den här boken. Jag har nu sorterat en massa. Jag har lagt in allt vet in i badrummet. Kalle är på toa just nu så att ni får se det sen. Men i dessa lådorna, jag visar ju lite innan idag hur det ser ut här i. Nu är det ju helt tomt här på grund av att alla kläder håller på att bli tvättade. Och här är även lite tomt. Jag vill köpa fler såna här. De här är från Ikea för er som undrar var de är ifrån. Och sen här i denna lådan så har jag lagt saker som är för mig helt enkelt. Eller som är lite bättre för mig eller saker som inte riktigt fick plats. Men här är så här binder, amningskupor, förvaringspåsar för bussmjölk, amningsgrejer, ja men bitring. Och där inne är såna torra våtlappar. Lite såna här grejer ni vet som är bra att ha. Här i ska även kläder vara då sen. Här i så har jag lagt alla saker som är matrelaterade och här i ligger ju napparna då. Så att allting som är matrelaterat ligger här i. Och här i har vi lite mer så här tecken, vagntillbehör, bärsele, ja men lite sådana grejer, sängmobilen och den här klädesplagget som ska säljas. Jag är supernöjd med min insats och där ligger då babynästet också som ska med till BB. Jag tänker att det ska jag lägga upp typ här eftersom att denna ska med till BB så får den vara där. Som sagt, det kommer vara lite kaos nu i lägenheten i och med att vi ska flytta hela, alltså hela det rummet där ute, alltså vårt, eller vår balkong är ju fylld med saker just på grund av att vi ska då flytta. Så ser läget ut just nu. Jag är som sagt jättenöjd med min insats av vad jag har orkat göra. Dessa hade jag velat flytta på lite grann. Om det är så att jag ska sätta dem här bakom. För att vi går ändå ut här. Så jag tänker att de får typ stå här. Så himla fina tavlor. Det här är inget samarbete här i denna videon. Det känns inte det jag säger. Men vi har samarbete på Instagram. Och dessa tavlor ska Frans ha i sitt rum. Jag tycker att de är så himla fina. Och sen den här. Tycker att de är så fina. Så jag har ett samarbete på Instagram. Jag vet inte om det har kommit ut än. Men ja. Det kommer ni i alla fall få se. Här i denna har vi massa våtservetter. Jag tänkte att de tar jag inte upp heller. De tar jag inte upp heller just på grund av att vi inte ska bli här så länge efter att Frans har kommit. Men så, nu har jag plockat undan alltihopa som jag tog fram. Den får vara där. Jag ska se lite vad vi hade i den här barnvagnen. Här var nallar i denna. Tänk om jag ska ta ut dem. Och här är en napp till som ska kokas. Som jag har satt fast i den här. Den här kommer ju vara alldeles för tung för honom i början att ha. Jag tänker att jag sätter i den i nall, eller den här lådan. Just såna här grejer tänker jag såna. Tänker jag att det kan vi lägga ner i denna necessären. För denna ska ändå inte med. Och sen så har vi då nallarna. Den här nallen ska vara där. Sen har vi då såna här nallar och sånt där. Det vi, alltså jag vet inte riktigt var vi ska få plats med det någonstans. Vi behåller den i vagnen. Den får ligga där. Men nu så ska jag och Kalle gå ut med ballerina. Och vi ska även slänga allt det här skräpet. Som står här. Jag vet inte om ni ser. Om ni undrar varför jag inte filmar Kalle är det för att han inte vill vara med. Så att det är därför han inte har varit med i vloggen. En sista grej jag vill visa er är den här. Som vi fick från Cybex också. Det här är alltså en gris med här kunde jag ju lagt nallarna här i. Här är i alla fall en gris med ett sånt här lock och det här, där kan du lägga in saker då. Den här är så här limited edition och är väldigt svår att få tag i. Men alltså den är så jäkla snygg. Jag är så tacksam att vi fick den här från Cybex. Den finns även i svart. Alltså den är så jävla snygg tycker jag och den kommer passa så bra i hans rum sen. Så
det ska bli kul att inreda. Jag ser så mycket fram emot att få lov att inreda hans rum när det väl är dags helt enkelt. Nu så ska vi som sagt gå ner och slänga skräp bara. Och gå ut med ballerina. Jag tar inte med mig kameran tror jag. För att jag tror att det regnar lite ute. Ja, så det är vad vi ska göra nu. Kalle spelar lite musik så att jag får prata lite fort om det hörs kanske. Det blir copyright. Men idag i alla fall så blir det en liten städdag. Fixa såna grejer som måste fixas. Idag är en liten segerdag. Känner att humöret inte är på topp idag heller. Skrälle. Men det som behövs fixas är i alla fall disken här. Här är inte så stökigt här. Här är heller inte stökigt. Alltså det är, där inne går inte att göra någonting i det rummet. Här inne ska vi bädda sängen som vanligt. Så att jag tänkte att vi börjar med det. Här är just nu de snuttefiltarna jag sover med till lilla Frans. Ett vitt lamm. Och den här gråa snuttefilten. De sover jag med varje dag nu. I och med att han ska känna igen doften helt enkelt. Eller vår doft. Jag vill inte mer mycket mer än så. Alltså mitt hår är så långt. Jag får typ jättemycket panik. Jag ska skriva till Allan att jag måste klippa det lite. Alltså jag, det här går inte. Eller så ska jag bara vänja mig. Alltså jag vet inte. Lite långt är det. Jag vill också tipsa er om den här. Som är en gravidkudde. Jag har tipsat om den här på min Instagram. Den här är från Nayel. Alltså det här är den bästa uppfinningen i hela världen. För dig som inte är gravid och för dig som är gravid. Att ha en sån där kudde. Ballerina. Tips. I recommend very well. För att den har fan räddat livet på mig. Av att kunna sova lite bättre på nätterna. Utan det. Nej, det är jättejobbigt. Varför då?